Hej! Jag heter Lena Larsson och jag är kultur och fritidschef i Knivsta kommun. Jag tänker att du kanske har haft en adventskalender eller har en hemma nu. Och ofta kan de ju se ut som jag har här, en, en papperskalender med luckor som man öppnar med små bilder bakom luckorna. Men det kan också vara med choklad i eller kanske saker och så. I Tyskland i slutet av 1800-talet så fanns det en liten pojke som hette Gerhard. han tyckte det var jättelångt till jul och han frågade sin mamma varje dag om det var julafton snart. Mamman hon svarade naturligtvis varje dag men hon till slut tyckte hon att det där blev lite tjatigt, hon hade ganska mycket annat att göra. Så hon bakade 24 stycken små kakor och så la hon dem på ett papper och så skrev hon en siffra under från 1 till 24 och så kunde Gerhard äta en kaka varje dag och när de var slut då visste han att nu var det julafton. Gerhard växte upp och när han blev stor så kom han ihåg sin mammas idé med julkalendern, eller adventskalendern, och därför så började han att göra sådana här pappkalendrar precis som den jag har här eh, och sen kunde han sälja dem till andra familjer som hade barn som frågade jättemycket om när är det jul? Jag hoppas att du får en jättefin jul och jag önskar dig ett, en god jul och ett gott nytt år. Tack och hej!